börja recorda. Jag ska bara välja min character. Så. Då har jag defend. Redo. Är det defend då? Northern Territories var det va? Ja, vi har ju inte testat den alltså. Nej, jag får jag ska göra det på splitsen där. Ja, det är den skeppet helikoptern. Märker om vi klarar. Ja. Those organs and the profit to be made on them is ours and ours alone. För första hade jag ingen uppgradering på min SMG. Andra hade jag inte ens SMG för jag visste inte det var en. Och nu har jag en full uppgraderad SMG. Och en application upgrade shield där och... Ja, men vi försöker. Så men the wall visar alltid din tid även om det inte var PB. Ja, så det är bara bäst att gå dit. Men Agent visar bara din högsta difficulty och bästa på tid på den. Jag fattar inte varför de inte har bara tiden i slutet som alla andra jävla. För du ser på Wall antagligen. Ja. Oh. Okej. Okay. Jag använder sköld direkt då. Så har vi den. Det kommer en direkt att använda overlay. Gamla damage link. Ja. Hela vägen. Jag gillar det. Här är vi. Vi går in hit. Jag behöver heal. Här är det för en weapon här. Vad är det för en... Den här kan vi ta här. Den här är ju ganska bra för du kan ju locka på de här och skjuta. Jag behöver heal. Använd holy. Ah, jag... Håll dig, jag ringer istället. Så sikta upp när du har lockat också. Ja. Under damage. Hela dig. Det är någon som skjuter uppifrån. Yeah. Raketer. Jag dör den. Eller är inte det här dropship defender? Jag har inte kommit till den. Men, eller om det är den. Okej, kom en SMG. Okej. Ska man plocka upp ett annat vapen här eller? Nej, det kan man bara. Oh. Oh shit. Kom in. Ja, du är på andra sidan. We need to punch through. Jag bridgear den. Jag har inte vet det. Jag är på andra sidan. Här är vi samt. Jag tog den. Här kommer den. Jag slår upp själv. Så använder du short rifle så kan du bara ta ammo här. Ja, det är någon big boy som roppar ner nu. Men ta ammo här och sen... Ja, jag gör damage thing. Eller han har bara en av oss, han är ingen som är jättestor. Ja, bridge han. Ja. Killa mig. Ja. Han är full. Vi får backa här, var beredd att backa här. Bridge han. Ja, bridge han först. Backa. Hila. Ja. Oh shit. Ja. Jag tar det.
Det går jättesnabbt att heala upp då. Fan. Fan, det är bak. Alltså det är jävligt vad man får multi. Ja, vi måste göra det andra. Fan. Han dör här. Okej. Ta det han, så... Vi har ju inte uppgraderat här, den här tracking, så... Nej, den är ju... Ta dem där uppe. Ja, fan. Det är en rocket launcher, vi får gå närmare. Ja, vi får breacha den där. Ja, vi får bara springa in. Spring bara in. Det är en konstigt, vi måste overrida en konstigt på med någonstans. För att få dem att sluta skjuta. Åh, jävlar. Okej. Okay. Spring in hit, här. Jag breachar den. Jag tror inte, är det verkligen ens denna? Jo, du måste. Ja, det är här så. Det här ifrån. Jag slår upp själv så har vi den. Okej, jag är redo med damage liksom. Overlay och bara högerklick. Ja. Denna är ju fan OP sen när man uppgör den, kan jag tänka mig. Den headshot är ju fan på. På sikt. Jag har två bakluckor. Hela mig. Sikta lite på när du bara spammar högerklick. Ja, det är så. Det är någon snipe längst att jag lockar på. Jag vill heala med. Det är någon. Heal. Oh shit, vi måste ju få de rocklåsarna. Ja. Eller de med laser längst bort. Jag tar dem. Jag vill få SMG bara. Jag lockar på. Jag tog den. Det är en till där uppe. Kan man tro jag aldrig. Kom, vi går vänster där, följ mig. Kom hit. Jag släpper sköld här. Här finns gun rack, här finns någon här bakom. När vi laddar spring om på oss. Jag använder damage link. Jag måste breacha den jäveln. Jag springer nära här. Nej. Han är full. Det är hela mig. Nej, för det är ju vapen och skjuter ställer jag. Ja, men du kan locka härifrån. Ja, jag gör det. Det gör vi inte. Jag tror inte det här är med skeppet om inte den är senare på honom. Ja, jag kanske antog fel. Ja, där kommer jag. Ah, vi är en. Vi springer tillbaka. Jag kan inte... Jag var hit. Hela dig. Vi får backa för vi kan inte breach härifrån. Ja. Vi måste döda jammern. Skjut på han andra. De jammar ju de på sidan där. Ja, och så använder jag den. Vi kan inte breacha han. Gör det. Jag breachar han. Ja, jag använder jammers link. Jag
backa här. Ja, man healar dig. Jag behöver heal. Vart är du? Där, ah! Jag healar dig. Bridge han. Stå bara runt hörnet med den här, ska vi bara ta han så här. Han dör nu. Snart overlev. Ja, här kommer här sidan. Jag slår upp själv. Bridge han. Bridge laddas. Ska vi gå på ammo eller? Ja, jag är glad att slänga. Ska jag säga, är det minigan här som har tagit upp den eller när det kanske jag vet? Ja, minigan är bra. Ska den är bara hundra. Ja, ja, minigan, den replacear inte. Nej, det är såna stora. De replacear aldrig. Jag tog ammo. Vänta. Jag tror... Ska vi bara springa fram eller? Jag gillar dig. Den här one-shot, det är typ alla. Now I'm a damage link. Spring bara. Alright. Vänta innan. Här. Ja, fan, machine gun försvann. Lucas. Här finns gun rack. Ska man byta? Nej, det är sant. Det är ingen... Nu vi ska defenda den. Så, nu. Vi säger bara att den läser upp. Ja. Vi kastar granat här. De pepprar på redan. Jävlar. Kasta här. Bridge han. För långt på. Jag använder sköld på. Jag flyttar dem med runt om alla tiden. Han står här. Ja, bridge han. Härifrån kan vi bridge han. Ja. Skjut han runt hörnet bara. Jag tar den där uppe. Jävlar, det kommer massor här på er. Jag gillar det. Det är någon sniper. Jag breachar de här uppe, ovanför oss. Ja. Jag tar de andra. Tamo. Jag gillar det. Ja. Okej, okay, vi får pusha medan vi... Breacher han, så tar vi han här. Titta på vi heal här. Ja, jag healar dig. Ja. Fan, skjuta. Han dör där. Nu fick vi checkpoint. Ja, bridgea där. Så nu är det... Jag var inte i denna att det var inga engelska efteråt. Typ. Jag tar denna, det är bara de här fyra för mig, för det här är slutbanan. Jag tar den här. Ja. För... Och det... Står du där och håller den? Jag droppar upp en sköld för dig. Ja. För jag för mig det bara var de här fyra. Ja, var inte denna typ surprisingly? Oj, en... Ja. Damage link. Bara... Öppna bara en i taget ifall... Ja, öppna. Okej. Okay. Okay.
bara gå och ta, för att de gör ju knappt någon damage till den. Jag tar här inne. Tar du den andra? För vi kan ju bara ta med ruscha egentligen. Ja, för detta är ju ingen sån full on. Nej, för det är slutet, så ta bara gärna. För att de kommer när man tar, tror jag. Jag behöver heals. Jag healar dig. Vi får att bridgea några här. Bridgea andra sidan. Eller ska man bara gå och hämta sista, eller? Ja, fast det är många som skjuter. Jag vet inte om vi klarar det. Okej, vi tar de här. På andra sidan i alla fall. Använd granat. Jag tar de här uppe på andra sidan. Okej. Bakom måste jag två stycken. Jag springer. Eller de kommer här. Damn sling. Jag tar den sista här faktiskt. Om du bara healar mig från long range, jag slår upp en. Jag kommer. Kom, följ mig. Jag har sista, hela mig bara. För den här kan man ju bara ruscha, för den har skjutit på skeppet. Det är bra. GG. Bara döda så vi får mer XP. Okej då. Står 4-4. Ja, vi är färdiga. Ja. Så den här är ju inte direkt en defend på standard sätt. För den här kan du i princip rank up. Jag vill levela upp två gånger, tror jag. Jag kommer inte vara 20 innan. Jag är 21 nu. Jag var 20 innan. För här står... Jag fattar inte varför det står tiden här egentligen. Min damage link upgraded. 3 blueprint, 4 application. Okej, okay, the wall. 16.07. 16.07.